Ja, vår förening köpte marken här 98. Men då vi köpte marken så var det samtidigt en annan godsägare som köpte en del utav stora tidigare godset San Francisco. Han köpte den biten som ligger lite norrut. Och den godsägaren, Mariano Castillo, var väldigt aggressiv och hade ett rykte i Huehuetenango om att vara en godsägare som alltid gick beväpnad med 2 stora pistoler och som hamnade i bråk överallt. Så att den godsägaren köpte ungefär, vad blir det? Nu ska vi se, ungefär 5 kvadratkilometer mark samtidigt som vi köpte den här biten som då är något mindre, hälften så stor. Och godsägaren Mariano Castillo köpte marken eftersom han ville komma åt Rio Salcila här. Och hans tanke var då att bygga ett vattenkraftverk, leda vattnet bort och ner mot den delen av godset som han då hade köpt. Problemet var bara då att den som sålde godset, Desiderio Reyes, en annan godsägare, han hade inte upplyst om var gick gränsen mellan de 2 fastigheterna. Och då hamnade vi i bråk. Byn Yalampojos på ena sidan och godsägaren Mariano Castillo, köparen. Vi hamnade i bråk omkring en stor markbit, 72 hektar. Och det var våren 98. Och godsägaren hade ju då sina pistoleros, sina revolvermän, som hotade byborna. Och i det här huset så bodde då godsförvaltaren Celso Noriega. Och Celso Noriega under inbördeskriget hade deltagit i militärens slakt på indianska bybor runt omkring i Guatemala då. Så han var godsförvaltare. Och han hade byggt sitt hus här på mark som egentligen inte tillhörde då den delen som såldes till Mariano Castillo, utan den marken som vi köpte. Först försökte vi fredligt att få övertygat honom om att du måste flytta dig för du bor på mark som inte tillhör din godsägare, men han vägrade. Sen blev det mer och mer ansträngt och han bland annat sköt med pistol över huvudet på flera av de byborna som kom hit för att jobba med vattenprojektet. Vattenprojektet, det minns ni, det var därför vi köpte marken. Vi köpte marken eftersom här finns det flera källor som kunde ge dricksvatten till byn då. Och vid ett tillfälle så hotade Celso Noriega med handgranater. Då våran lantmätare började mäta och visade då att gränsen mellan de här 2 godsen gick 300 meter norrut och inte alls, som de påstod, 100 meter på andra sidan här. Så försökte Celso Noriega och godsägaren Mariano Castillos män att få bort lantmätaren, och då hade Celso Noriega en väska med sig full med handgranater. Och godsägarens män, andra revolvermän, var ju då också beväpnade. Men vad de inte visste, det var att ungefär 100 män, bybor från Yalampojos, fanns i skogarna runt omkring och de omringade godsägaren. Och till slut så stack godsägaren med sina revolvermän. De vågade då inte att ta upp striden i skogen. Efter många svåra sammandrabbningar så lyckades vi till slut få den marken som vi då hade köpt. Men det innebar då också ett dödshot bland annat mot mig och flera bybor då. Godsägaren Mariano Castillo, han mördades för 5 år sedan i en massaker i Aguasarca, där mexikanska narkotikakartellen Los Zetas attackerade en tillställning där det fanns folk från en stridande, en annan kartell, Sinaloa-kartellen. Och godsägaren blev då ihjälskjuten tillsammans med sin son då. Celso Noriega, som bodde här, han är också idag involverad i kokainkartellernas verksamhet. Just nu tror jag att han är på flykt, det är vad ryktet säger. Att han är rädd för andra karteller eller också för polisen. Ja, men vi kan gå vidare då in.